Kjole oppsen, nå er jeg tilbaks! Hva skulle vi si? Ja, vi er tilbake. Ja, visst ja. Ja, vi er tilbaks med flere skojiga Disney-parodier. Og ikke bare vi, utan mange flere Disney-karakterer. Ja, og vi har... Ja, vi ska se mer av oss också. Åh, det är så fantastiskt roligt att vara tillbaks. Visst är det? Ja, men det blir ju några andra dubbningar av Disney-filmer, tror jag. Ja, ja, de där parodierna blir väl roliga också, antar jag. Ja. Okej. Men det blir mycket fler saker. Och just det, blir lite vanliga dubbningar som den här filmen, jag inte vet vad den heter. Nåväl, nu ska sticka, hej då! Åh, jösses, nu blir han så där igen. Nåväl, se fram emot det. Och en ny renovering av våra gamla dubbningar i bättre kvalitet. Hej då!